Hej allesammans och välkomna tillbaka till min adventskalenderöppningskanal. Det är inte det jag har en skönhetskanal, men så här års öppnar jag jättemånga skönhetsadventskalendrar. Och idag ska vi börja den här videon lite annorlunda. Det här är Lumines adventskalender och jag hade inte tänkt att öppna den här kalendern av den enkla anledningen att jag använder inte längre Lumines produkter. Det är inte en bojkott som jag tror att många kommer vara så här: åh, bojkottar du den? Ni behöver inte tänka det så. Lumene, för att hålla det kort, så har Lumene i många år lovat mer inkludering. Och alla sminkmärken är inte inkluderande och det är avgörande för många märken och många så. Men problemet med Lumene har varit för mig att i många år så har Lumene lovat en bättre på inkluderingen. Ja, men vi kommer med mer färger, vi håller på med fler färger etc. Och sen har det aldrig kommit. Och det betyder att det blir lögner rakt av, både till branschfolk och influencers etc. Så jag har hört det här sen, alltså Lumen har varit ett av mina absoluta favoritmärken och är egentligen ett av mina favoritmärken produktmässigt. Men det har liksom, jag har tröttnat, jag orkar inte höra mer. Så jag valde det nog kanske någon gång i julas, kanske tidig vår, att inte använda Lumines produkter mer. Alla videor jag någonsin har gjort med Lumines produkter ligger kvar på min kanal etc. Jag valde bara helt enkelt att inte längre använda Lumines grejer. Och det betyder inte att ni behöver göra detsamma, ni får ta ställning och tycka vad ni vill. Precis som när kompisar bryter ens förtroende och whatever, så betyder inte det att hela vänkretsen behöver sluta hänga med den. Men när jag frågade på er Instagram hur ni känner att jag öppnar kalendern då, så ville ni gärna att jag skulle göra det. Så jag bestämde mig för att göra det. Eftersom det inte är en formell bojkott att Lumen aldrig mer ska få en chans, så tycker jag definitivt att vi ska öppna kalendern. Sen vill jag också säga att i dagarna, kanske en vecka, kanske två veckor sedan, så fick jag ett pressmeddelande från PR-byrån som sköter Lumene att Lumene har utökat bland annat sin CC cream till mer mörka färger. Jag vet inte hur inkluderande de färgerna är. Och ärligt talat så vet jag inte om jag bryr mig heller. Med det sagt så har de släppt jättemycket roliga produkter som jag gärna hade testat det här året, typ Dewy Misten och så. Men det är som det är, kalendern är skitfin, förlåt för snacken i snacket. Jag vet bara att jag hade fått 1000 frågor om det. Super super fin, jag beställde min sån här ifrån Kix med Instabox igår kväll. Åh, den är så fin! Alltså verkligen, det här är den finaste kalendern som Lumene någonsin har haft. Låt oss hoppas att de har förbättrat innehållet lite grann. Den här slänger vi bort på facket. Men jag beställde den med Instabox från Kix igår och den kom idag. Kostar ungefär 800 kronor. Jag kommer länka den här nere om ni är sugna på handlaren. Jag vet att Lumene är otroligt populärt och det förtjänar det också att vara. Vi får se vad jag känner över tid med Lumene. Det är ju jättekul att de försöker med mer inkluderande färger etc. Det ska de absolut ha en tumme upp för. Vi får se hur jag känner över lite tid. Men nu ska vi i alla fall öppna lucka nummer 1 ifrån Lumene. Och i den första så har vi Lumines Nordic Sea Cleansing Gel Scrub. Deras Nordic Sea-serie har inte riktigt funkat för mig som inte har gillat, den här behöver jag inte hålla i, som inte har gillat vitamin C så länge. Så att Nordic Sea-serien har liksom inte funkat för mig tidigare. Men den är väldigt populär. Jag tror inte att jag har testat Cleansing Gel Scrub. Lite osäker. Inte ett jättestort. Det är 15 ml. Den här är inte jätte stor. Men helt okej. Okay. Nordic Sea. Everybody. Lucka nummer 2 har vi här uppe. Väldigt fin kalender. Jag kan inte släppa det. Där har vi. Okej, okay, då blir det här samma då. Som alla andra år. För de har precis samma typ av förpackningar. Det här är från Nordic Hydra. Serien och det är deras 24 hour Hydra Gel Mask. Och den här är faktiskt jättehärlig, plomberade, det gillar jag. Det är en gelmask som är jätteplumpad och återfuktande och härlig. Den är inte heller jättestor, men 15 ml är ändå några användningar. Det är absolut inte någon superliten storlek. Det är just med en cleanser så här, eller vad heter det, en scrub, så kanske man behöver använda lite mer. But I like that, two different kinds. 3. Och som sagt, Lumines kalender, det är samma sak här som gäller som med Benefit eller Klinik eller vad jag nu har öppnat innan. Eller Benefit har ni kanske inte sett den, den kommer ni att få se ikväll eller imorgon. Men
finns här på i listan i alla fall. Det handlar om samma sak som innan, att när det är märkenas egna så förstår man ju att det är mindre storlekar om man behöver mer. Man ska ju köpa de här kalendrarna om man är sugen och nyfiken på märket, eller redan vet att man älskar märket och kommer använda allting. I lucka nummer 3 så är det en full size eye cream i Nordic Bloom, deras anti wrinkle och firm. Det här är den rosa serien och min personliga favoritserie. Jag tycker jättemycket om Nordic Bloom. Det är inte perfekt om du är känslig mot parfym, för de är ganska parfymerade. Jag vet inte om det är parfym eller om det är eteriska oljor i dem, men de är ganska, de är väl doftande alla produkterna. Och jag tror faktiskt inte att jag har testat ögonkrämen. Utslätande och uppstramande ögonkräm. Jag tror inte att jag testat den här. Hade det varit så att jag hade velat fortsätta testa Lumene, så hade jag definitivt sparat den här, för det är nice. Alltså jag, som sagt, jag älskar den här serien. Jag kanske sparar den ändå, bara för egen del, nu när jag ändå har köpt kalendern, men I like this one. Full size också. Det får de pluspoäng för. Lucka nummer 4. Where you at? Jag vet inte. Där. Tur att man är blind, hörni. I lucka nummer 4 så har vi Arctic Hydra Care ifrån den serien. Det här är deras Day Fluid, alltså dagkräm med mineral SPF 30. Den är ju okej, men lämnar ganska mycket av ett vitt cast på huden, tycker jag. Till och med jag som är otroligt ljus blir liksom vitare, ljusare av den här. Med det sagt så tycker jag jättemycket om den. Konsistensen är härlig etc. Jag älskar att alltid plomberat. Gillar konsistensen, hur den applicerar, men har svårt för att lämna ett white cast. 5. Alltså, oh, gud! Dramatic much? Jag gillar verkligen, jag kan inte släppa det, hur fin själva kalendern i sig är. Nu ska vi se. It's a primer. Det här är deras Matte Oil Control Primer. Den är väldigt liten, 5 ml. Jag har en video på min kanal som är faktiskt en av mina mest tittade eller videos som inte är en kalender. Och det är när jag recenserar alla Lumines foundations och har wear-test på dem. Och då testar jag också primers, om ni vill se vad jag tycker om dem. Den är okej, jag har inga problem med oljor eller porer, så att det blir liksom ingen favorit hos mig. Otroligt liten förpackning. My lord, for a little primer. Nummer 6 så har vi deras Nordic Sea Glow Reveal Moisturizer. Samma sak här. Den här typen av vitamin C som de har i produkterna funkar inte alls för min hud. Alltså det är just vitamin C i dem, tror jag, som är irriterande, för att jag får samma effekt av mycket andra vitamin C produkter. Så att den här är tyvärr ingen favorit heller, men det är ju den här storleken som de kör på. Vilket är 15 ml. En full size dagkräm är 30 eller 50. Jag skulle säga att Lumines är 50. Så att ingen superstor, men inte heller jätteliten. Så det beror på helt vad man tycker är värt det. Som sagt, det är inte en jättedyr kalender i mina ögon. Men det beror lite på vad de kompletterar med, tycker jag. Oh, de här är jättetrevliga, tycker jag. Det här är Lumines Shine Hydrating och Plumping Lip Gloss. De är plumpande men absolut inte stickiga, eller de gör inte ont på något sätt. Jag har den här färgen sedan tidigare. Soft Pink. Jag kan ha slängt ut den i min senaste rensar smink, bara för att jag har så mycket smink, och om jag ändå inte använde Lumene direkt så fick de mesta sakerna ryka faktiskt. Jag hinner liksom inte använda tillräckligt mycket bakom när jag inte filmar och så. Superfin, också en full size. Kul att det är just läppglansen och sånt som är mer full size. Oh no. What was that? Var det 7 eller? Oh. Jag tror att det var 7. Låt oss gå in på Wotta. En enkel Wotta. Åh, där är den här serien. Den här gillar jag också ganska mycket. Det är Nordic Ageless Pressed Serum. Hela den här serien som är mörklila och guld, eller brun, eller vad man kallar den, är, tycker jag, också jättetrevlig. Väldigt, vad ska jag kalla den, fet. Men den är, jag skulle säga att det här är väl deras anti-age-serie, tror jag. Och det brukar generellt, den typen av hudvård brukar generellt funka ganska bra för mig som är torr. Så jag gillar den. Och det här är ett serum. Och det är lite mer okej att det är 15 ml. Och det är ett pressat serum, jag vet inte. Jag kan lika väl bryta den här, det gör ingenting, jag behöver inte pilla i den för det. Men det är ett ganska hårt serum så här. Så det är liksom inte ett flytande sådant. Jag plockar bort den här flörpen så att man ser att den är oanvänd ändå. Men ja, konsistensen är liksom mer som en kräm än någonting flytande. Och de här är som sagt ganska väl parfymerade. Sen om det är parfymer eller om det är eteriska oljor är en sak, men de här är superhärliga. Får en så skön yta på huden. Det var alltså något där. Nu är det dags för 9.
I lucka nummer 9, det här är också en av Lumines bästa hudvårdsprodukter tycker jag. Det är deras dubbelfasade makeup remover för ögon och läppar. Alltså den är delad i två, så man får skaka den innan man applicerar den. Ut på en pad eller en handduk, hålla emot, svep bort. Superbra. It's really good. Och det där är en ganska schysst storlek att ha med, kan jag säga, den här storleken. Jag brukar fylla på dem istället. Det var 9, då är det dags för 10. Då är det väl en liten burk igen då. Jaha, där har vi mer Nordic Sea. Det är deras sleeping cream. Samma sak där som dagkrämen. Ingen chock att vi får båda. Tyvärr funkar inte de för min hud, men jag vet att de här är jättepopulära. Så övertygad om att andra människor tycker super mycket om dem. 11 är väl också en liten kräm. Jag har lärt mig storlekarna på de här nu. Och det är Nordic Hydra 24 Hour Water Gel. Och jag skulle säga att fördelen med Nordic Hydra-serien är att det är väldigt mycket fukt men inte mycket fett. Så ger mycket fukt i huden, passar typ alla hudtoner. Är man bara torr så får man tillsätta mer fett då. Är man oljig så är det kanonbra för alla behöver fukt. So that's nice. 13, 14. Oh, we have another full size makeup product. Vi har fått deras Blueberry Sensitive Automatic Eyeliner. Så det är en svart kajal med, eller gel kajal, som man både kan sota med, använda i vattenlinjen och så. Kul att full size produkter är smink tycker jag. För att jag tycker att det är roligast. Hudvården kan ju ändå vara så här att om det bara är någon hudvårdsprodukt, typ en ögonkräm kan nog passa de flesta. Medan typ så här dagkräm och sånt kan vara lite svårt ändå att matcha in på majoriteten av folket som kommer att köpa kalender. Så då är ögon, smink, läppar och sånt absolut ett bra alternativ. Jag tycker att det hittills har varit väldigt, väldigt bra. Några av sakerna har varit lite väl små, men generellt bra. Vi har liksom 3 full size och ganska bra storlekar på resten. I must see. I'm impressed. Vi är bara på 12. Vi har deras, de här är också jättefina. Det här är Instant Illuminizer. Och något som jag direkt tänker på är att det här är inte den ljusaste. Det här är Rosy Dawn, som funkar som ett rouge på min hudton. Eller som en lite mörkare highlighter. Och det brukar vara den som är typ så här ljust nude, eller nej, nude för mig. Ljus champagne typ. Och den funkar definitivt inte på alla. Jag tror att den här skulle funka bättre. Jag vet faktiskt inte om jag har haft den här färgen innan. Men superfin färg. Jo, jag tror att jag har den här färgen, eller har haft. Men super superfin verkligen. Åh, vad roligt. Och det här är en full size tror jag. Jag är ganska säker på att det här är full size storleken. 15 ml på den känns som att det borde vara full size. 13. I lucka nummer 13 så har vi Nordic Sea Brightening Beauty Lotion. Alltså essensen, eller vad heter det, tonen i vitamin C-serien. Samma sak där som jag pratade tidigare om vitamin C. Men bra storlek ändå. 15. I nummer 15 så har vi deras micellär vatten. Pure Arctic Miracle 3-in-1 Micellar Cleansing Water. Även den här är nice, du lägger den på någonting och håller lite och drar bort sminket eller tvättar ansiktet helt enkelt. Och micellär vatten är ju gjort för att inte behöva tvättas av. Men jag rekommenderar ändå att man blöter ansiktet efteråt och tvättar av den. Använd den gärna som ett första steg. För det är i slutändan, tvålvatten liksom. Förstår ni? Men det är gjort för att inte behöva tvättas av. Så ni gör som ni vill. Såklart gör ni allt som ni vill, mina bubbsar. 16. I nummer 16 så har vi deras Nordic Sea Day Fluid med mineral SPF 30. Jag tror inte att jag har testat den här. Av samma anledning som jag pratat om tidigare med vitamin C-serien. Så jag undrar om den här kanske är lite nyare också. Jag har inte testat den här i alla fall. Men det är med mineral SPF 30. Och jag vågar inte testa heller eftersom jag vet att de inte andra produkterna har funkat så bra för mig. I lucka nummer 17. Så har vi en till full size. Okej, Lumen har definitivt steppat upp i år. Det här är Lumens Essential Volume Mascara. Och det betyder att vi faktiskt har 4 stycken full size sminkprodukter hittills. Som skulle kunna funka på i stort sett alla. That makes me very happy. Alltså, verkligen jätteglad gör det mig. Kul att Lumen liksom har lyssnat på tidigare års complaints. Sedan har vi en Rich Day Cream i Arctic Hydra-serien. Det är samma som vi fick den här med solskyddet tidigare. De här är ju härliga, ganska feta.
I like them. Jag blir liksom lite, jag tror jag glömt lite hur mycket jag har saknat Lumene. Lumene gör väldigt mycket bra produkter. Så jag hoppas att Lumene kan fortsätta att visa att de vill framåt i utvecklingen. För då vill jag fortsätta använda Lumene. Förstår ni? Jag ser verkligen fram emot det. Låt oss hoppas. Lucka nummer 19. I lucka nummer 19 så är det någonting jättelitet. Det är en ögonkräm. Det är en hydrating eye gel ifrån Arctic. Vet jag kan inte läsa på de här. Nej, Nordic Hydra menar jag, förlåt. Och det är då i gelserien. Samma som den här typen av burk. Very, very small. Med det sagt, ögonkräm behöver man ju så lite produkt av. Så att, it's fine. 20. Åh, vi fick den. Det var den här jag pratade om. Var en av nyheterna som jag faktiskt verkligen har velat testa. Och det här är då deras Dewy Glow Setting Spray. Folk har sagt att den här är så bra. Så jag har ju verkligen varit sugen såklart på att testa den. Jag kanske ska behålla den för mig själv. Jag får se. Jag får debattera lite med mig själv över tid. Tills dess lägger jag den nog i lådan till er. Men det var den här jag pratade om innan. Att jag har varit jättesugen på att testa. Dewy Glow Setting Spray. 21, det är en burk. Åh, det här är då min favoritserie. Nordic Bloom, det är den anti-wrinkle-serien. Och den fick vi ju någonting annat i. Ja, ögonkrämen var det ju. Så den här är min favoritserie, vet redan att jag älskar. Jag tänker att kanske nattkrämen är i, oj, nu håller jag på att fuska. 22. I 22 så har vi, en till full-size sminkgrej. Alltså Lumene, du har liksom så bra nu. Det här är Nordic Cheek Eyebrow Fixing Gel i clear antar jag. Transparent, ja. Alltså Lumene. Det här är den bästa kalendern Lumene har gjort. Det säger jag nu utan att ha sett de två sista luckorna. Fan, är ni sugna på Lumene så köp den här hörni. Sedan har vi Nordic Sea Brightening Gel Mask. Det här är en av få saker från Vitamin C-serien som jag faktiskt tycker bra om. Den här är skitbra. Och så ska vi se vad som är i den sista då. Lucka nummer 24 i Lumenes. Nämen. Det här är typ det sista som jag testade innan jag övergav Lumene för den här svängen. Det här är deras Nordic Hydra Moisturizing Prebiotic Oil Cocktail. Och det här är alltså ett oljeserum som ni ser i den här också dubbelfasad. Så du skakar den för att den ska bli. Och den här är så nice. De släppte till med grönt. Nu kommer jag inte på vad det var. Alltså vad den hette. Men den var så himla nice. Så jätte. Roligt verkligen. Den här är den bästa kalendern som Lumene någonsin har haft. Bara det faktum att Lumene har släppt eller gett oss så här många sminkprodukter. Och då är allting full size förutom setting sprayen. Bara det. Och det är allihopa saker som alla hudtoner kan använda, alltså använda eller testa liksom. Och de här kan man verkligen testa sig fram vilken man tycker om. Jag tycker att det är schyssta storlekar på saker. Full size ögonkräm. Den här kostar inte så jättemånga, en bra bit under 1000-lappen. Fan Lumene, you did this, och you did this really good. Är ni sugna på Lumene och ni inte har någon beef med märket, köp den. Jag tycker att det här är en jättefin kalender, utseendet är helt fantastiskt vacker. Och ja, men jag gillar det verkligen. Så att jag hoppas att ni är sugen på den här om det är så. Jag lämnar en reklamlänk nedanför precis som vanligt. Och som sagt, låt inte mina tankar om Lumene impacta vad ni känner om saker. Eller låt det, fuck vet jag. Gör vad ni vill, ni är vuxna, majoriteten av er. Jag hoppas att Lumene fortsätter att gå i rätt riktning, som med CC-creamen. För jag skulle bli jätteglad av att kunna använda deras produkter igen. Nu ska jag sluta chatta om det. Tack för att ni är här, ha en jättebra dag. Glöm inte bort att kika på resten av mina adventskalendervideor. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå.